ska ta in nästa gäst. Hon har varit välartad överklassflicka i rederiet och riktig bitch i Hotell Seger. Sen har hon spelat mot Alexander Skarsgård i den Guldbagge-nominerade filmen Vingar av glas. Här är Josefin Bornebusch. Oj vad det var mycket folk. Ja, välkommen. Tack. In i lian, i min lian. Bornebusch. Bornebusch. Det är ett cool namn. Var kommer det ifrån? Born in the bush. Det är, ja, var kommer det ifrån? Gammal tysk adels någonting. Ja. Tysk. Du har kollat lite att det stämmer. Nej, men jag sa att det var påhittat i en intervju och då blev min mormor jättearg på mig. Okay. Så att det är något tyst någonting. Okej. Okay. Mm. Born a bush. Helt cool. Och Josefin är vackert också. Det är bra med sådana namn om man vill slå sig fram. Jag heter ju Luke. Det går snabbare det att göra likt karriär om man heter Luke än om man heter Jönsson. Okej, okay. Det ska jag komma ihåg. Ja, du är lite nytt ansikte kan man säga. Så jag tänkte att jag kunde börja med några kortfrågor om att få reda på vem du är. Mm. Känns det cool? Vill du ha snabba svar? Ja, du kan välja, men inte så långa svar kan jag säga. Eftersom det är korta frågor. Mm. Hur gammal är du? 19. Var bor du? Nacka. Utanför Stockholm. Är det i lägenhet eller? Det är ett hus. Det är ett hus. Ett gammalt tingshus. Ja, du bor med dina föräldrar. Så man riktigt elak så blir man inlåst i källaren. Mm. Jaha. Varför har man källare? Du vet, det är tingsfängelse. Det är liksom fängelse där. Jag fattar. Bor i fängelse. Ja. Mm. Har du tagit studenten? Ja. Okej, hur blev du hämtad? Jag blev hämtad i en svan faktiskt. Som en svanprinsessa. Är det sant? Mm. Som de hade gjort din familj? Ja, i frigolit. De hade byggt lite. Aha. De var lite så här knepiga. Knepiga heter det. Okay. Knepiga är de också. Men, vad arbetar dina föräldrar med? Min mor är scenograf. Okay. Min pappa är ljustekniker från början. Mm. Men nu bor han i Mexiko och har öppnat en restaurang. Oj. Min styvfar är snickare och äger en studio. Så jag är väl född i det här. Okej, okay. Men pappa är i Mexiko. Mm. Jag gör ett avbrott från kortfrågorna för att haka på lite av Mexikospåret här. Det är helt okej för mig. Ja. Mm. När var du senast i Mexiko? September kom jag hem. Okej, okay. Mm. Efter att ha varit där i? I 6 veckor. Okej, okay. Du är där lite på somrarna eller? Mm. Ja. Och han har en restaurang i Mexiko? Ja, han har en restaurang. Ja. Tex-Mex-mat då eller? Nej. Nej, inte alls faktiskt. Svensk husmanskost? Nej, inte det heller. Lite så här thai någon variant. Jaha. Men det finns ingen thai-krydder och sånt i Mexiko. Nej. Så det får jag ta med mig när jag åker dit. Jaha. Även fast man tycker så att... Så du kommer med 4 resväskor, bara precis, krydder? Med så här skumma påsar och grejer. Ja. Det är ju inte alls skumt i tullen. Okej. Okay. Mm. Could you please pour it out on the table? Här fortsätter, nu är jag tillbaka på kortfrågorna. Okay. Har du några hobbies? Nej. Det är ingen som har det nu, eller hur? Vår generation har inga hobbies. Min farfar hade hobbies, han samlade på frimärken. Mm, just det. Mm, nej. Nej, jag säger nej. Har du en kille? Ja. Oj, mm. Vad heter han? Vad heter Miffot? Den ropar ju det. Är det någon kändis? Är det Alexander? Är det en kändis? Ja. Nej, men han heter Alexander. Han heter Alexander? Mm. Men det är inte Skarsgård? Nej. För jag sa i påan att du har spelat långfilm mot honom 2 gånger dessutom. Mm. Roligt. Mm. Eller ja, Alexander skriver här. Tråkigt skrev du. Men... Nej, Alexander. Mm. Under det senaste året, då har du hunnit med att göra 2 långfilmer och en såparoll. Det är rätt mycket, liksom. Mm. Vi ska ta och titta på ett litet collage vi har gjort. Jag vill bara dansa lite kul först. Ja, men fan dansa och kul då. Om det är någon som ska knulla med honom så är ju för fan jag. Han är snygg, jag är snygg. Han är lång, jag är lång. Jag måste få det här jobbet. Resa, bo utomlands, nu fester. Jag tror att det är så himla kul egentligen. Vingar av glas, Järngänget och Hotell Seger. Mm. Vilket var roligast att göra? Järngänget var ju min långfilmsdebut. Okay. Så det var väl roligast. All right. Måste jag säga. Fast där är du ju död. Jag är stendöd faktiskt. Ja. Halva filmen är du död? Ja, nästan hela.
Okej. Okay. Filmen går ut på att du hittas död. Mm, precis. Mm. Ja. Och det var roligast. Nej, ja, faktiskt. Ja. Så var det. Okay. Det var så spännande liksom. Nu, det är kul det jag sysslar med nu också, men på ett annat sätt. Annars så den här Vingar och glas är ju då Guldbaggen nominerad. Mm. Så det skulle man ju vara lite stolt för. Till. Det är roligt. Ja. Det är jättekul. Och sen är det såpa Hotell Seger. Ja. Den har man ju läst lite om då. Mm. Att ni är utbrända. Ni spelar in två avsnitt per dag eller något sånt där. Ja, lite mer om jag ska vara helt ärlig. Jaha. Mm. 2,4 avsnitt per dag ungefär. Ja. Och vad är det som är du utbränd? Eller vad är det som har hänt? Nej, jag är inte utbränd. Mm. Det kan jag inte säga att jag är. Vi jobbar väldigt snabbt tempo. Och det är jättetråkigt. För att det gör att det inte blir lika bra, tycker jag. Mm. Sen så finns det... Det har skrivits väldigt mycket om att vi är utbrända och sådär. Och det finns ju de i serien som jobbar mer än vad jag har jobbat. Mm. Jag känner mig inte utbränd. Jag känner mig mer trött. Okay. Och tycker att det är tråkigt att man måste jobba då? Så fort. För allting är sämre. Snälla, kan vi inte jobba lite långsammare? Ja, vilken kamera ska jag säga det i då? Nej, men jag menar på arbetsplatsen. Att du och Gösta Bredefält och de andra arbetsplatsen. Ja, vi har väl försökt med det. Men allting handlar om pengar. Aha, ja men så är det i showbiz. Visst. Du, berättar för mig, vad kommer du göra i framtiden? Jag kommer att göra en långfilm i sommar. Oj, vad roligt. Ja. Berätta om den. Det var två killar på Kulturama som ringde upp mig och frågade om jag ville ställa upp en kortfilm. Och det var inga pengar och det var ingenting, bla bla bla. Och då så sa jag, jag hade så mycket i skolan då så jag tackade först. Nej, men jag sa att men skicka manus i alla fall får jag läsa. Ja. Och så läste jag det och det var skitroligt. Och det var det som sändes på nyårsafton? Var den här Hundtricket. Hundtricket, okej. Okay. Med Alexander Skarsgård kan jag säga. Ja, och just. Linus Wahlgren. Okej. Okay. Och det ska nu bli en långfilm? Det ska bli en långfilm. Aha. För de vann pris nu på filmfestivalen och så det är jättekul. Okej, okay, wow. Mm. Det är ju roligt. Mm. Ja, men bra. Jättekul att du kom förbi. Tack snälla för att du pratade med oss. Lycka till med den här filmen. Får du komma tillbaka och berätta om den? Tack. Josefin Bornebo. Tack. Mm.